Startpirilen har satts i rörelse, det är klart för startlopp 7, V5-3. Bjertorps hästklinik, B-tränad serie 2017, omgång 6 på trappa. Styckna hästar 5, 7 och 8. Det är 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet, de är iväg då i V5-ans tredje avdelning. Körning av ledningen invändigt försöker favoriten nummer 4 Tornatori Griff att försvara täten, gör också så. Går ett galopp för utmanande nummer 6 Che Guevara. 4 Tornatori Griff i ledningen följd i rygg av 1 Alvena Vagaboy. Så ser det ut ur den första. Diskvalificerad nummer 6 Che Guevara, Peter Untersteiner. Ledande 4 Tornatori Griff öppnade första 500 metrarna på 14,8. Leder med ett Alvena Vagaboy i rygg, tredje invändigt 9 Unique Starline, fjärde invändigt nummer 2 Whip the Wheel. Fram först i andra spår en bit ner har vi 10 Belong Life. Med där bakom som tvåa i andra spår nummer 11 Mr. Jäger. Allra sist i andra spår har vi 12 Snow Angel. Sist på innerspår nummer 13, nummer 3 Mill Star Girl. Ledande 4 Tornatori Griff har passerat varvet där framme på 16,8. Har 1500 meter kvar till mål. Följd i rygg av 1 Alvena Vagaboy. Sedan på innerspår 9 Unique Starline. Först i andra spår 10 Belong Life. Och bakom sig andra utvändigt 11 Mr. Jäger, tredje utvändigt 12 Snow Angel. Strax passering 1500 meter med favoriten 4 Tornatori Griff, Thomas Urberg i ledningen. 1500 meter på 16,8. Då går nummer 4 Tornatori Griff ut på slutrundan med 10 Belong Life utvändigt, ryggledaren 1 Alvena Vagaboy. Andra utvändigt 11 Mr. Jäger, tredje utvändigt 12 Snow Angel. Ut sist utvändigt nu 3 Mill Star Girl. Näst sist vinner spår 9 Unique Starline, sist på inne nummer 2 Whip the Wheel. Knappa längdens ledning där framme för 4 Tornatori Griff ut på den sista bortre långsidan. Leder med 10 Belong Life på utsidan. Ryggledaren 1 Alvena Vagaboy. 2000 meter gick på 16,2. Nummer 4 Tornatori Griff leder in i den sista kurvan, har mindre än 500 meter kvar. Med nummer 10 Belong Life utvändigt, ryggledaren 1 Alvena Vagaboy, då attackerar nummer 12 Snow Angel snabbt i tredje spår. I andra utvändigt just nu utan lucka nummer 11 Mr. Jäger. Klockan har ringt här för 4 Tornatori Griff som kommer in för upplopp. Rejält ansatt av utvändiga 10 Belong Life. Som tar över, det grepp för 10 Belong Life. Jag kommer längre ut nummer 12 Snow Angel som kanske har bästa farten. 12 Snow Angel avgör för Claes Olsson.